Hi guys, I'm Dr. Hans and this is my channel about beer and home brewing. Today I want to talk to you about a beer event I went to this weekend. It's called Belgoträffen. It's a Swedish annual event which every year is hosted in Uppsala, which is a city about 45 minutes by car from where I live in Stockholm, and it's hosted by a small homebrewing community. I think the Uppsala homebrewing community is around like 90 members. Don't hold me to that account, to that number. But I have a really good day there at Uppsala, and the Belgoträffen is, I said, about Belgian style beer and French style beer. In the glass today I have my Belgian blonde, my Swedish Belgian blonde, which I just recently put out a video about. So cheers. I put a card up and a link down below to this beer as well. So I did take some footage from Belgoträffen, on the scenes, and I also filmed the whole award, because Belgoträffen is a homebrewing event and competition, and they have both like a judge part competition, and there's also a people's choice, so where all of the attenders can vote for their best beers. So let's start by showing you the footage from the day, and of course all of the awards are in Swedish, so yeah, maybe this video ain't for everyone. But I had a lovely day at Belgoträffen, and after the event footage, we're gonna come back and yeah, let's gonna talk about my day. So hang in there. Inte bara ett, utan 12 resultat. Vi trappar ner, så har 12-15 domare smakat och diskuterat och doftat. Och kommer fram till första, andra och tredje pris i domargruppen, så domartävlingens lätta respektive tunga grupp. Och vi inleder domartävlingen. Och jag ger mikrofonen till Mikael Jansson från domarna, som ska presentera pristagarna i den lätta gruppen. Och till tredje plats, Rolfdahl, går till nummer 168, Aaron Baskin från Fulham. Och då har de metats upp på scenen, så kan du veta att de kommer att få en provenåse från Hundegården och malt
från BMAs förutom sedvanlig nöd. Så välkomna på scenen. Thank you.
Precis. Då slutar en guldmedalj och en tunga glassen motiveras på följande sätt. Kristallklar, honungsren och blond med äldrighet. Typiskt belgisk doft med kristlig frisör. Komplext och rent skön på samma gång. Absolut perfekt. Just stark belgisk grej. Ölet heter 209 Orgoni, David Orgoni. Och grundbilarna kommer att sprida sig över folket att det är hus upp. Få grej på sig på huvudgården, ett presentbord från BDV, vall från Nyman som var och var. En fantastisk stor applåd! Domartävlingen. Och vi lämnar typdefinitionen. Och vi går över till era åsikter och era smaklökar. Det är dags för folkens val. Och vi börjar med lätta klassen. Bronsvinnarna. Med 121 poäng så går bronsmedaljen till öl nummer 174. Till Massarasus med av Lima Gator. Jag kommer att få se på det här. Och du måste medaljhållen här lägga till oss sina medaljer som en annan del ut dem. För det är nummer 161, Bild och Dahlen Gös av Niklas Stenås och Gustav Kronikus. Och du får en familjdag på Petter Kronikus. Du får en drivåse från Öppengården. Alltså bakom var från Tienas. Nummer 166. Guldmedaljörerna att få komma till vårt bryggverk att få brygga sitt öl 1000 liter Hayanta. Det är ju riktigt coolt. Bra jobbat och stort grattis. Och så går vi över till den sista kategorin, den tunga klassen.
Och börjar med bronsmedaljen. Det är 126 poäng. Så du har bronsmedaljen till öl nummer 224 från Rai. Mitt här och Miron Saroua. Jag vill också få en på sig några minuter och ha en från till Max. Silvermedaljen. Det är 154 poäng. Gå till öl nummer 203. Tilti Trippon. Mats Hellman och Poppan. Jag säger att Poppan är utgången här på middag hos Fälten i hus. Man får en bypåse till övergården. Mats som har betalat och Mats från Dinas. Välkommen upp. Jag har kostymerna som ger poängen också. Jag kan aldrig vara säker på det. Nej, men nu ser man det. Precis. Slutligen, och en gång så vill jag be er om en respektfull kusin. Den här är den sista kategorin. Och vinnare kommer få brygga sin öl hos Sondbar. De kommer få en bryggpåse från Hummingården. Presentkort från PDV. Malt från Dinemans och Malt från Val och Val. Säg det! Med 186 poäng så går den första platsen och därmed också guldmedaljen i tunga klassen till öl nummer 232. Dr. Karlsson och Gertrud. Grattis till guldet. En liten värde för oss som blir lite omval. Vi är i fyra stycken, så att det passar bra. En middag för fyra, avsmakningsförening, en lukt till det. Bryggning. Och ett gäng liter konsumerat själva när vi har premiär. Varsågoda och grattis! Okay, I had a really great day and I tasted a lot of good beers and some bad, of course, but I felt that this year, I did actually go there last year and I did a video about it. So I can put a card up to that and a link down below to that video as well. I thought this year it was better quality beers in my opinion. Than last year, as I said, I had some bad beers, but most of the beers I tried were
good and some were even excellent. Didn't try all the beers that won. I couldn't try all the beers. There were, I don't know exactly, but I think it's about 180 beers. And I think I tried 50 of them. So I did try like more than one fourth of the beer, at least. But my favorite beer, I have to check it. My favorite beer, I think it came third place in the People's Choice. Let's see if I can find it here. It was, yeah, it was the Tyrannosaurus Red, and when it was brewed by Johan Larsson. I tried to get a bottle from Johan, but yeah, maybe I should have come back later in the day. It would have been cool having it here. I did get a bottle though from another brewer, which I have met on other beer events, called Daniel Åkerblom. He gave me a 17% beer. So we're gonna try that in an upcoming video. So don't forget to subscribe to this video and hit that little bell so you don't miss this 17% ABV beer. So as I said, I had a lovely time at the Belgoträffen, and I met a lot of course, homebrewer, and did meet quite a few viewers who approached me, and yeah, I talked a lot about beers and had a really good time trying a lot of beer. So thank you so much, all of the homebrewers. I've never entered myself in the Belgoträffen, but this was my third time at least attending and tasting their beer. So guys, I guess that's it for this report from Belgoträffen. So if you are new to this channel, here on my channel you can expect grain to glass videos, brewing videos, beer reviews and gear reviews. And occasionally I do like beer events videos like this one, do experimental videos and yeah, DIYs and more. So if that sounds interesting to you, consider becoming a subscriber by hit the subscribe button, and do hit that little bell so you don't miss anything when I post a video like this one. And of course, a thumbs up really goes a long way, and I try to answer every comment. So I really appreciate putting a comment down there below as well. Enough talking. Cheers, guys. Thanks for watching. Dr. Hans out.